slags linjestart i detta lopp. Samtliga hästar som har passerat startbilen, så vi har då klart för start, linjestart här i det femte loppet. Startbilen är Master. Och då närmar de sig startplatsen, lopp 5. Galopp i starten för nummer 5 Global Daylight. Nummer 3 Black Lily försöker att svara ut nummer 4 Busse B. Och nummer 6 Abraxas gör också så. Nummer 3 Black Lily leder för nummer 4 Busse B på utsidan. Nummer 6 Abraxas följer med som tredje, som fjärde nummer 2 Winchester. Därefter som 5 nummer 1 Aim for the Sun. Det blir Las Caviar där i andra spår nu ner på innen, som följs av nummer 8, Heaven's Pace. Ett lopp över 2640 meter. Marie Bodin leder, 3 Black Lily, 500 meter efter 15,6. Nummer 4, Bosebi är med på andra plats. De är uppradade på innerspåret. Nummer 6, Abraxas och Lars Marklund med som 3. Peter Wikström som 4 med nummer 2, Winchester. Sedan följer Mikael Lindqvist nummer 1, Aim for the Sun, som 5. Jan Norberg och Las Caviar där bakom. Där finns också Jens Nilsson, 8 Heaven's Pace. Black Lily, pikt på bettet, upp mot passering 1000 meter. Och stannar klockan på 17,6. Pia Jakobsson, 4 Bosseby med som 2. Braxas nummer 6 är på tredje, därefter som 4 nummer 2 Winchester, Aim for the Sun nummer 1 med som 5. Därefter nummer 7 Las Caviar och en avslutande nummer 8 Heaven's Pace som nu är ute i andra spår. På väg framåt alltså nummer 8 Heaven's Pace tillsammans med Jens Nilsson. 3 Black Lily, loppets favorit, leder. 1500 meter passeras på 17,9. Där är varvet hem. 3 Black Lily, före nummer 4 Busse B, 6 Braxas, 2 Winchester med som 4, först i andra spår nummer 8 Heaven's Pace. Aim for the Sun följer med där bakom nummer 1 alltså, och sist är nummer 7 Las Caviar. Där är 800 meter kvar till mållinjen för ledarstoet, nummer 3 Black Lil. Nummer 4 Bosebi med på andra plats. Braxas nummer 6 är med som 3 invändigt. Nu provar i tredje spår nummer 2 Winchester. 2000 meter passerades på 17,5. Nummer 3 Black Lil är det som leder. Snabbt fram nu i andra spår nummer 2 Winchester. 6 Braxas följer sedan på innan med nummer 8 Heaven's Pace på utsidan. Med upptag i andra spår Peter Wikström och nummer 2 Winchester på nummer 3 Black Lily. Därefter följer nummer 4 Bosseby som försöker att ta upp jakten där bakom, är med som 3. Längre ner provar också nummer 1 Aim for the Sun. Det är nummer 2 Winchester som leder här i andra spår. Före nummer 3 Black Lily och nummer 4 Bosseby är nummer 2 Winchester som går undan den här sista biten. Det kommer att bli seger för Peter Wikström tillsammans med 2 Winchester.
Norrland blir det hemmaseger och detta genom nummer 2 Winchester och Peter Wikström i vagnen som också tränar hästen. Han äger hästen tillsammans med Nina Wikström och uppfödare är Erik Adelsson, Catch Driving Aktiebolag flera. Peter hälsas välkommen till Johan och en seger. Ja, vi tar väl en kort sådan då. Leran här ute. Det är väl så att kuskarna börjar få lite problem med sikten så småningom, eller vad säger du Peter? Nej, men det stämmer. Det är besvärligt med sikten. Det är inget stort. Winchester då? Hur kom det sig att den hamnade hos er till Nina? Ja, men det är väl genom Oskar Kylinblom och Hanna och min son Lukas. Det var Oskar och Hanna som rådde om honom och en som är mycket nervig som tyckte det skulle vara lämpligt att prova där uppe. Men verkar ju rätt lugn nu då, peppar peppar ändå. Ja, men absolut, och han trivs ju där i Bure och vara själv. Och det är mycket att jobba på, men stam och kapacitet det finns det. Vad säger du om jobbet som hästen gör idag? Nej, men det blev